denna video är endast avsedd för att visa arbetsstegen och ersätter inte den officiella montage- och bruksanvisningen. Montage- och bruksanvisningen och särskilt säkerhetsanvisningarna måste läsas och följas innan arbetet påbörjas. Byte av kulkopplingar, påskjutningsdämpare eller förbindelsestag är grundläggande arbeten vid service och reparationer. När du byter påskjutningsdämparen och förbindelsestaget skjuter du första masken bakåt, lossar sedan skruvförbandet och tar därefter av kopplingen. Lossa nu dämparens bakre skruvförband på huset och dra ut den gamla påskjutningsdämparen ur förbindelsestaget. Därefter för du in den nya påskjutningsdämparen med tryckstommen fram till förbindelsestaget tills den bakre öglan på påskjutningsdämparen ligger i linje med det långa hålet på förbindelsestaget och borrhålet på huset. Skruva sedan fast. Vid montering av kulkoppling är det bäst att ställa det bakre borrhålet på förbindelsestaget så att det täcks av hylsan i påskjutningsdämparen. Använd en skruvmejsel eller en don för detta och håll fast positionen med en bult. Sätt sedan på kulkopplingen och slå in den bakre bulten uppifrån mot den andra bulten. Sätt därefter i de främre skruvarna och skruva fast de nya låsmuttrarna. Kopplingen är nu monterad. Till sist drar du damasken över skruvförbandet. För att säkerställa säker och felfri drift bör principiellt endast original BPV-reservdelar användas.